796. Och så minns jag inte vad jag sa, men jag, om jag inte sa det så sen ska jag i alla fall vara 268 och sen 561 005 508 106 658 796 998 163 574 726 384 052 571 459 102 897 0641 401 109 712 062 och precis. Åttonhundrafyra 390 397 595 156 771 577 004 203 378 699 360 072 305 587 631 763 594 218 731 251 471 205 2 vad säger jag sa 205 är rätt sen men sen sen sa jag 2 tror jag jag sa men i alla fall efter det jag sa först siffran sen sa jag mer efter det i alla fall så är det bara 329 281 918 oj, hur ser jag? 261, 861, 258, 673, 215 791, 984 148, 488, 291 644, 706 095 752 706 957 220 917 116 nej, vänta jag sa 917 direkt sen sa jag fel, det ska ställt vara 567 sen 116 722 910 981 690 915 220 173 506 712 748 583 222 835 nej 222 var rätt som jag sa, men sen ska jag ställa vara 871 835 209 353 965 725 121 083 579 151 369 882 091 ja, 510 nej, precis, jag sa fel. Efter, jag sa 091. Efter det ska jag ställa för 444. 210 067 510 334 671 103 1412 671 113 699 086 585 163 983 150 197 016 515 116 851 714 376 576 183 585 565 088 490 998 985
998238734. Och sen 552 833163 550 764 791 853 589 322 618 548 963 213 293 308 985 Nu ser jag säker på det. Ja, 706 420 467 525 907 091 548 141 654 985 946 163 718 027 098 199 430 992 448 895 757 128 289 059 232 332 609 729 971 208 443 356 Nej, jag sa 443 rätt, sen ska jag ha 357 326 548 938 239 119 325 974 636 6730 583 604 142 rätt som jag sa, sen ska jag ha 83 883 032 038 249 037 549 852 437 441 702 93 276 561 809 377 344 403 070 746 921 120 191 302 033 038 089 762 110 110 044 929 321 516 084 244 485 963 766 983 895 228 684 783 123 552 658 213 144 957 685 726 243 344 189 303 968 642 624 341 077 322 697 802 807 318 915 441 110 044 682 325 271 620 105 265 227 211 166 0396